Emil van der Watering är född 2010 efter Diamantis Emily, Quickstar. Han finns nu tillgänglig via färsk sperma tills vidare på grund av coronaläget och kommer vara stationerad i Lund. Därefter finns det fri sperma av god kvalitet. Jag känner igen att du har gjort ett fantastiskt citat här till Carmel. Du har sagt att han är en otrolig hoppbegåvning. Det är en sak att ha talangen, en annan att ha bevisat det. Och jag måste säga stort grattis till alla framgångar nu. Hur känns det? Det måste rankas ganska högt också, va? Ja, jag tycker det känns ganska fantastiskt. Och jag har alltid trott på den här hästen. Vi hittade honom ju på Ungerst VM i Sangerscheide som femåring. Och följde honom där under hösten. Löfstadsuteri köpte honom inför sexårssäsongen. Sen har han jobbat på både i aven och i sporten. Och vi har haft ett långsiktigt mål. Och nu är han 10 år gammal och vinner Grand Prixer. På ett ganska snyggt sätt tycker jag. Jag är stolt själv och är väldigt glad för Löfstads vägnar att ha en sån fantastisk hingst. Hur kommer det sig att framgångarna kommer just nu? Ja, därför att jag tycker inte man ska ha framgångarna så mycket tidigare. Vi har jobbat långsiktigt och utbildat den här hingsten. Och nu är han där. Han är stark, han är smart och han vet exakt vad han ska göra. Jag förstår att han ligger varmt om hjärtat. Berätta om hans starka sidor och hur han känns att rida. Han har inga svaga sidor. Han är en komplett topphäst som har en förmåga att bli snabb i fotförflyttningen.